Det där sista plankan, den är svår. Nu man skulle ha en sån här dragpassare. Jag kan bygga en av en kloss, tänker jag. Vad är en dragpassare? Det är som en penna som sitter på en, har en ställbar ben ut så här. Så kan du dra den längs en kant så här. Jag skulle göra en... Och så kommer strecket följa den kanten fast en bit bort. Så där, nu har jag skärt av det här som sticker upp. Ta platenmattan så att jag kan fästa socken på här. Så här ser en ventilerad dörrlist ut. Eller jag får säga golvlist ut. Sockel heter det, ventilerad sockel. Då är det utskärt så här ur den. Så luften kan gå in och syna den här springen och så kommer det ut här. Så funkar det. Nu ska jag skära ner den här lite, för den blev lite lång. Här när jag sitter och gör lister så såg jag här bakom. Där är en tapet de har limmat in som sticker upp. Och den fick inte tina bort för den var så hård. Men nu ser jag vad hon har gjort. Hon har målat guld inuti och sen vitt utanpå. Så det ser ut som det är guld innanför tapeten. Och så har hon lämnat den så. Jag gillar det lite. Det är lite läckert. Det syns inte bra på video dock. Alltså kolla förra ägarens sparmålning. Det är helt hemskt, så jag målar över den nu. Alltså, hur missar man den så här mycket? Åh, Tina sätter dit blomkrukorna. Ja, där inne är Tina också. Vad fint det blir. Alltså det här kostade ju flera tusen kronor och så kastar man bara det sådär. För vad ska man ha det till? Det är säkert 300 spänn det där. Den där hittade vi under golvet, Romeo. Inte den, men den bilden han har. Min höna, utan mun. Men så här blir det. Romeos rum. Nu är det lite, den här är inte ihopmonterad och sådär, och så är han väldigt mycket lådor vi har monterat upp för att hitta grejer, men det tar form. Här tog vi ner den här hyllan som var ovanför vardagsrummet. Den som satt där hela vägen, den tog vi ner och då satte vi den här istället. För Romeo gillar blommor. Och då kan man ha jättemånga blommor på sin fönsterbräda. Så det är ju bra. Mysigt. Hej. Hej, här kommer en spark gående till mörkret. Ja. Vad fin. Visst är den? Har du köpt den? Ja, jag betalar. Jag tror den kostar 500 spänn, så jag tror att jag betalar rätt. Ja, bra. Förlåt.